Ökningen i order har också inneburit att det är fler företag än tidigare, jag ska säga något fler företag än tidigare, som utnyttjar sin produktionskapacitet fullt ut. Och det här har förbättrats nu, framförallt för maskinindustrin och metallvaruföretagen. Ser vi till behovet av arbetskraft kan vi konstatera att bristtalen nu är lite lägre än vad de var under tredje kvartalet. Det är fortfarande en ganska omfattande brist på personal, men trycket har dämpats något.